Trevlig torsdag säger vi från Vida Arena i Växjö och mötet mellan Växjö och Malmö. Vi ser hur det här slutar. Växjö såklart favoriter på förhand, men Malmö har spelat bra här i Vida Arena tidigare. Josefsson tar in den här mot mål och så är det attack mot kassen utav Ludvig Nilsson. Mer Malmö här. Olofsson och så puck in framför. Och det är för många spelare på isen. Det är för många spelare. Det är 6 stycken Malmö-spelare på isen. Tar sig fram. Och spelar för Glenn Gustafsson. Kosila. Han tar tag i pucken, Kosila. Dukar upp för Persson. Den där ser Werner hela vägen. Här kommer möjligheter. Bra spel mot Ryan som dyker upp från backplatsen där, följer med upp. Hugo Gustafsson styrs dock utåt. Här kommer skottmöjligheten. Sexton går runt och bra lirat. Och skottet kommer från Hemman Aktell som samlar upp andra pucken också. Olofsson har low emot sig. Olofsson upp till Lerby som laddar bussan och skjuter. Och den där ser inte Larmi. Tagen där på Westerholm, det får han inte. Här kommer Rosén. Rosén med ett jätteläge framför Werner, men missar ju målet. Larm är ute. Ja, den hoppar lite grann. Här kommer Sylvegård och gör 1-0 för Malmö. Som en skänk från ovan, Marcus Sylvegård. Det är han som ska göra målen för Malmö. Och han gör det här. Mitt i matchen egentligen. Och borta står och får jubla. Oliver Lauritsen kliver fram. Och pucken bara kastar fram och tillbaka. Och då blir det möjlighet för Carl Persson som skjuter och får tillbaka pucken. Och gör 2-0 för Malmö. Pressen ger utdelning. Och Carl Persson gör mål igen. Händemark vinner återigen en tekning för Malmö. En av de bästa spelarna i SHL i tekningscirkeln. Och nu är han stark framför mål och skymmer. Får han någon touch på den där? Larmi har gått omkull. Vad blir det av det här? Blir det 3-0? Pucken ramlar in bakom Larmi. Ja, verkligen visat ikväll. Joel Persson då för Växjö. Ja, det där är ju bra. Det är så pass bra att Växjö hittar in med en reducering. Rosén fanns på bortre. Och det är han som är sist på pucken. När Växjö får en snabb reducering på 3-0-målet. Backarna involverade i Växjös mål framåt. Och här kommer Josefsson fritt fram för 3-2! 3-2! Direkt efter 3-1! Ytor här i en 3-mot-2-situation faktiskt. Här kan det bli möjligheter för Växjö. Bra spelat! Rosén igen! Hopkovac spelar fram och Växjö är i kapp! Sluta Malmö-spelare nu som varit inne ett tag. Rosén! Rosén! Ja, varför inte? Varför inte? Det är en sån kväll, en hattrick-kväll för Robert Rosén. Och 4-3 för Växjö som går från 0-3 till 4-3-seger i overtime.